Hej och varmt välkommen till en ny kvantastrologisk rapport med mig, Ivar Kristoffersson, och min firma Soul Warrior Energy, själens krigare. Den här gången kommer det handla om fullmånen i skytten den 4 juni klockan 05.41. Och för den här fullmånen i skytten ska jag ta en runa. Det här är då Anso, munnens runa, Oden, det är kommunikation, det är Merkurius, det är att förmedla, uttrycka, Anso, poesins runa. Och så ska jag ta ett kvantarotkort också. Här får vi nummer 18. Nummer 18. Stora arkada. Och där har vi då månen och extra dimensioner. Stämmer väldigt bra med vad som händer här. Månen representerar drömmar, visioner. Vad dras du att utforska under det medvetna? Och det är bland annat stjärnorna och energier från kosmos. Och vi har, den här fullmånen sker ju väldigt mycket i kontakt med andra verkligheter, i och med att den sker vid The Great Attractor. Som jag ska beskriva strax. Jag ska ta och dela den här kartan här. Och ska vi se vad vi har. Vi har då månen 13 grader 18 minuter, fullmånen då i skytten och solen mitt emot i tvillingarna. Och just den här punkten 13 grader 18 minuter, det är nära 14 grader. Där finns The Great Attractor, den stora attraktionspunkten. Här i, inte bara i Vintergatan utan i hela vårt universum. Det sägs att hundratusentals galaxer samverkar till den här punkten. Gravitation och annat, magnetism. Men man vet ju inte säkert vad det är för någonting. Men det är i alla fall en oerhörd kraft här som gör att hela vårt universum snurrar runt denna punkten. The Great Attractor, 14 grader i skytten. Och det här ger då för fullmånen en möjlighet till inflöde av andra verkligheter, utav andra dimensioner, tidslinjer, hopp, möjligheter till kvantsprång, möjligheter till psykiska gåvor, tankeläsning, telepati och så vidare. Allt det här som vi tränas på nu inför den nya tiden kan få ett väldigt mycket större inflöde här på jorden genom den här fullmånen. Och vi har ju 13 också då, 13 grader här, 13 gudinnans tal, det högre hjärtat. Den högsta dimensionen också. Jag ska ta och beskriva lite mer om det här med skytten här och månen. Det handlar om tro, det handlar om tillit, det handlar om högre värden, sanningar. Det är det första kollektiva tecknet. Vågen och skorpionen är relationstecken och sen kommer vi till att vi utökar vår syn, vår existens, vår vision. Och då har vi den här axeln mellan tvillingarna och skytten, tvillingarna att lära sig och skytten att vara en lärare. Och så vidare. Det handlar om kommunikation, det handlar om att sprida, det flexibla tecken. Det är luften från tvillingarna då som för oss vidare. Med vindarnas kraft. Och
det handlar också för just den här specifika fullmånen här i Sverige, så handlar det om det sjätte huset, att landa källan på jorden, ta hand om sin fysiska kropp, att bli medveten om sin existens på det fysiska planet genom ett helande. En intressant aspekt här är ju att vi har en stor tillgång till Kiron och till Pallas Athena och svarta månen Lilith. Starka feminina aspekter. Kiron helan utav det maskulina och sen då Pallas Athena, krigargudinnan. Och där vill jag säga, den kallas ju en krigargudinna, men den feminina krigar aldrig på samma sätt som det maskulina. Det feminina utövar inte våld. Det säger stopp, det lyssnar, det reflekterar. Men det ger sig inte på någon. Det utövar inte krig. Det är viktigt att komma ihåg här när det gäller både Pallas Athena som stöttar det här patriarkala samhället här. Enligt myten stöttade Pallas Athena sin far Jupiter och Olympus. Och sen har vi svarta månen Lilith här också, som har med ilska att göra, som har med en att gå sin egen väg. Och också inte bara, man kan ju säga att Lilith var den som övergavs och hamnade i öknen, men hon drog. Hon ville inte vara med. Hon sa nej till patriarkatet och sen stack hon med sina barn. Och Mars är ju på väg upp mot dessa båda nu. Mars, det maskulina här. Och så finns det en stor tillgång till den här fullmånen som gör att vi har ett flöde av helande här kring feminin och maskulin energi. Och Venus i slutet på kräftan här är ju på väg upp mot lejonet. Kommer in till lejonet bara dagen efter den här fullmånen. Här har vi Mars då. Det handlar mycket om att återupprätta vårt eget värde. Att verkligen älska oss själva på djupet. Och att tillåta det omedvetna att komma upp, bearbetas och oskaleras, lyftas upp. Sen har det ju en livlig fullmåne här, en nyfiken fullmåne som vill komma vidare. Och då har vi ju de här stjärnorna, rombäraren, finns här också i skyttens tecken. Och mitt emot ligger ju tvillingarna med alla deras stjärnor. Och här finns en väldigt intressant, det är flera då som har hänt de sista åren med tvillingarnas tecken. För att 2020 så var Venus retrograd i tvillingarnas tecken. 2021 var Merkurius retrograd här. 2022 var Mars retrograd här. Och Mars var här 6 månader. Och nu när solen är här nu. Har redan hunnit nästan hälften in i tvillingarnas tecken. Då lyfts det här upp. Nu får vi se. Vad är det som förändras genom de här retrograda energierna som har varit de sista 3 åren. Vad är det för något i vårt beteende och utveckling som har förändrats? Det kommer solen att visa här nu. Och den här fullmånen då. Vi har ju en omprogrammering utav vår hjärna, utav det mentala. Att tvillingarna handlar om mental energi, det handlar om luft, det handlar om kommunikation. Det är en nyfiken, utåtriktad energi som kommer efter den här inåtvända oxen som bara vill ge näring och tillväxt. Och sen så vill vi ut i världen och förändra och lära oss mer, förändra verkligen skyttens motto. Tvillingarna kan man säga i populär astrologi är kanske det svåraste tecknet att förstå sig på ett vis. Det skildras ju ofta som att det är ju flexibelt, det är väldigt otillförlitligt och kanske ljuger till och med, kanske
är fåfäng och väldigt mental. Och det mentala har vi ju, det är Orion här. Och det här systemet som vi lever i, som är ett mentalt fängelse, att det är en överbyggnad här som vi behöver komma igenom, komma ur. Och genom de här tre retrograda perioderna så har vi kommit ner från hjärna till hjärtat. Vi har stoppat upp den här tvillingen som är, har så himla bråttom. Jag har ju solen och månen i tvillingarna. Jag har verkligen haft bråttom. Jag har, utav besvär med min kropp har jag fått verkligen stanna upp i livet. Och det har vi alla gjort nu, med den här, speciellt med den här Mars-retrograden under 6 månader här. Att hitta ett nytt sätt att handskas med den mentala energin. Att förstå att det mentala är en kommunikation mellan alla våra kroppar. Mellan känslorna, vattnet, mellan det fysiska, jorden, och mellan elden, det eteriska och det utvecklande. Och sen då det mentala, luften. Och det gäller att kommunicera med alla dessa delar, inte bara med den här knoppen och hjärnan. Och vi har också vaknat upp till väldigt mycket kring stjärnorna här med tvillingarna. Det finns massor med stjärnsjökontakter, liv på andra planeter. Från Plejaderna, Perseus, Eridanus till Hyades till Antares, där solen precis har varit och är där jag spelar in, när jag spelar in det här. Inte Antares, förlåt. Antares ligger där nästan fullmånen är. Aldebaran förstås. Buddha-stjärnan och Antares mitt emot 10 grader i skytten är ju Skorpionens hjärta och portal till Andromeda-galaxen. Och skytten också väldigt rik på stjärnor och portaler. 3 stora portaler. Dels där med Antares, dels Great Attractor och Galaktiska centrumet. Och tvillingarna vidare så har vi då Orion förstås och Auriga och Polaris. Så det finns, det kallas Star of Life, det här, ett bälte av stjärnor med liv. Och nu har mycket av detta vaknat upp till på ett nytt sätt i oss, vi fördjupar oss. Men det här är ett stor medvetande förändring, så det tar tid, ha tålamod. Det är inte tvillingens starka sida, jag får faktiskt säga. Men vi har fått lärt oss av de här retrograda perioderna att det är bättre att knyta an till hjärtat och handla därefter än att rusa iväg och bli stoppad på vägen. Så att nu är en tid för ett nytt, ny undersökning här. Och vad fyllningen i sin högsta aspekt verkligen kan medföra, det är oneness, det är enhet. För tvillingarna är ju 2, Pollux och Cassidy. De kan förena himmel och jord, de kan förena hjärna och hjärta, de kan förena ljus och mörker när vi inser polariteten. När vi inser att vad det här tredje systemet handlar om, att dualitet och separation finns egentligen inte. Det är en skapelse av systemet och utav hjärnan. Vad som finns är oneness, enhet. Och vi har fått en helt ny upplevelse av detta med de här tre retrograda perioderna. Också ett nytt sätt att kommunicera det här med större ödmjukhet. Och den här feminina så kallade krigarenergin handlar ju om att vi stannar kvar i det feminina. Vi säger stopp, det här är min energi. Vi säger jag lever som en fri själ här på jorden. Men vi ger oss inte på andra, vi dömer inte andra, vi krigar inte på det gamla viset. Vi krigar på det nya viset inom oss själva. Och vi krigar med omtanke, med känsla. Vi har ju också några intressanta saker här, verkligen. Merkurius som är Jupiter. Och Merkurius, som Jupiter styr skytten och Merkurius styr tvillingarna. De är ju båda i oxen, här Jupiter i början på oxen, vid norra Norden. Mycket stark placering. Och Merkurius också mycket stark i väldigt nära Uranus. Här. Konjunktion. Och även Vesta, din inre eld här. Merkurius, budbäraren, kommer här till sitt högre jag som är Uranus.
högra oktaven av Merkurius är Uranus. Det är det spirituella som nu, livet som ska in, anden som ska in i materia här på jorden. Och det här är någonting vi brinner för. Det här är någonting som nu är på väg. Och vi har ju då Pluton, 0 grader i vattenmannen här. Nollpunktsenergi, möjligheter till kvantsprång och en massa möjligheter för vår själ här. Men Pluto är ju på väg tillbaka till stenbocken. Kommer gå in där igen, tror jag, 18 juni. Och kommer stanna där ända tills i början på nästa år. Och sen är den i vattenmannen ett bra tal. Men sen 2024, hösten 2024, kommer gå en sista sväng in i stenbocken. Pluto placerar 5 gånger över 0 grader i vattenmannen. Vilket är väldigt speciellt och stort. Och ger den nya tiden en start som den behöver. Vi behöver gå tillbaka. Vi behöver ta hand om förändringen i samhället. I auktoritet, fysiska, ekonomin och så vidare. Och det är nya saker på väg. Så det är bara det att vi färgar så mycket av media så att det är väldigt svårt att överblicka vad som egentligen sker. Gå in i dig själv och känn och se. Och här finns då örnen också där Pluto är. Aquila, stjärnan Altar. Vi har till och med en mystisk rektangel här för den här fullmånen då. Fullmånen är ju en förlösning av saker och ting som håller oss tillbaka. För vi behöver, inte desperat, men vi behöver verkligen lämna plats för det nya. Framförallt i den här, men där har vi ju fått vår bearbetning nu med tvillingarna att slappna av. Och ett knep som jag använder ofta är att låta tankar bara passera. Då gör de ingen skada, det är ingen fara, du behöver inte bekymra dig. Även om de har återkommit av det teman. När du lär dig och jag lär mig att bara låta dem passera förbi. Då blir det bra. Då lämnar det systemet. Men när du iakttar, observerar gör vi ju. Men när du fastnar i dem, du värderar dem eller du stoppar dem. Då sitter du kvar i det som det handlar om, som du tänker om. Det kan vara ekonomisk oro eller annat. Vi har ju då Saturnus på 7 grader här för fullmånen i fiskarna. Och Saturnus i fiskarna, det är ju det sista tecknet, fiskarna. Det handlar om det andliga, det spirituella, det kommer lyftas upp mycket. Och Saturnus är en verklighetskoll. Och här är det för högre dimensioner, det är 9:e huset, det är tro, din tro och allt möjligt sånt. Och här är också en, vad, för Saturnus kommer att gå retrograd ganska snart här. Jag kanske tittar på de här datumen. Jag är inte säker på att jag sa rätt om Pluto faktiskt, för det var nog Saturnus. Där Pluto är 11 juni går Pluto in i stenbocken. Och Saturnus blir retrograd, det var det som var den 18 juni. Och det innebär att Saturnus står typ still på 7 grader här. Den magiska sjuan, den spirituella siffran, energin. Och vad är det som du behöver släppa när det gäller din andliga utveckling, när det gäller drömmar och så vidare? Vad är det som inte är verklighetsförankrat? Det kommer upp, också upp i den här fullmånen. Och sen med Mars i lejonet nu, energin släpper ju lite nu. Nu är visserligen Venus kommer ju upp här till det här storkorset. Men Venus opposition Pluto är ju lite lättare än Mars opposition Pluto som vi har där. Men Venus kommer ju passera in i lejonet här. Och vi har ju Venus kommer gå in i lejonet och kommer följa Mars då. I den 5 juni. Och sen kommer Venus att vara retrograd i lejonet här i juli. Och möta solen och så får en hjärtchakraöppning. Vi har ju det här ståkorset aktivt här vid den här fullmånen.
Men det är Venus som är, och då har man möjlighet att mer kärleksfullt landa den energin som Mars i storkostet verkställer. De sista veckorna har ju varit väldigt intensiva. Nu är tid att integrera, och det är också tid nu att ta sina steg utåt. Att handla utifrån hjärtat och att prova sig fram i livet här. Och då kan Saturnus i fiskarna hjälpa dig att hitta realismen i det som är dina drömmar. Du ska följa dina drömmar, men de behöver vara verklighetsförankrade i dig. En lite lättare period på ett vis. Det känns kanske lättare just för att Mars har lämnat den här oppositionen med Pluto. Men lite förändring, fast det fortfarande är i det här nyckelhållet till den nya tiden. Och se om det är något. Ja, det jag skulle vilja visa också, det är det här med nya perspektiv. Det kan förändra så mycket i ditt liv. Om du vågar se, känna, tänka på ett nytt sätt. Och våga genomföra det i ditt liv. Och ta dina steg med ditt hjärta och följa din sanning. Så, ja. Fortsätt vara rädd om dig. Ett sätt att vara rädd om sig, det är att lära sig mer om sig själv. Och det är ju astrologin helt otroligt fantastiskt bra på. Och det tar ett tag att komma in i det. Och vi har ju då workshops och så vidare. Vi hade en fantastisk grej i Halmstad nu. Och nu finns den här kalendern 2023 finns kvar att köpa. Beställ gärna av mig. Men den nya är på väg. Den är korrekturläst och ska iväg till tryckning. 2024 års energikalender. Och se om jag plockar fram en bild på den kanske till och med. Vad har vi nu? Där ska vi ta bort. Så ja. Den släpps. Vi hade litet förhandsbokning startade igår på min födelsedag. Tack Yvonne och förlaget Siljan Småsan. Så du kan nu via förlaget Siljan Småsan förhandsboka. Och då får du vissa gåvor. Om du förhandsbokar energikalendern 2024. Priset är 289 kronor. Då får du gåvor att du får en välsignelse av oss. Som vi kommer skriva tillsammans. Vi skickar också ut till er som förhandsbokar en video om din personliga, eller hur du kan lättare hitta din personliga astrologi och höstens energi. Vi kommer spela in den videon som en extra speciell gåva till er som förhandsbeställer. Och förhandsbeställ gärna, för att det är dyra tryckerikostnader. Sen har vi ju workshops här i höst. Och vi startar med boksläpp med den fysiska boken då finns. Och den finns alltså inte i Sverige från den 19 augusti. Kommer ni att kunna köpa den. Inte bara av oss då, utan av bokhandeln. Och den kommer ut i större bokhandel nu det här året. 19 augusti träffas vi i Norrköping. Har en workshop. Du kan boka din plats där. Gör gärna det, för det är ett begränsat antal. Och vi brukar fylla upp våra workshops. Sen har vi fler workshops i höst på olika platser. Det kommer en plan sen, och vi har en stor ny i Stockholm den 11 november på Brygghuset, där vi tar emot flera hundra personer, men bokar ändå en plats till detta evenemang som kommer att bli något alldeles speciellt med ett antal utställare utanför och gästföreläsare och så vidare. Jag, Lillemor och Yvonne som leder er vidare in i den nya tiden. 11:e i Stockholm. Sen så har jag ju en Patreon-kanal.
Och jag har startat att göra personliga horoskop, men bara till dem som är med i min Patreon-kanal. Om du vill så kan du gå med en månad, så kan du få ditt personliga horoskop, så kan du gå ut. Bara som exempel, du får gärna stanna kvar. Där delar jag med mig videos också om stjärnorna och om stjärnfrön. Jag har spelat in 4 hittills, en varje månad. Plejaderna, Arcturus. Vilket var det mer jag gjorde? Det var Sirius och det är Lyran. De 4. Plejaderna, Arcturus, Sirius och Lyran har jag spelat in ganska långa videos med det mesta som jag känner till om de här stjärnfrökontakterna och det här fantastiska vintergottan som vi har. Det kommer fler då, en varje månad. Jag har också texter varannan dag som vägledning och en del andra videos kring Pluto och Sedna till exempel och kring det som händer astrologiskt. Så fortsätt din resa och ta gärna hjälp av oss astrologer för att hitta rätt i dig själv. Och beställ den nya kalendern. Den blir jättefin. Ett ögonblick. Jag tänkte jag skulle visa den här framsidan på den nya kalendern. Vi kan väl göra det här. Nu syns, ser man inte hela här, men jag kan dra ner. Här har ni energikalender för själen 2024. Hur du skapar din egen symfoni med universums toner. Förlaget Silja Småsa. Så välkommen in i den nya tiden. Och var rädd om dig i det här nyckelhållet i den här förändringstid som är nu. Tack.